myndigheter kan krigsplacera sin egen personal. Och de kan också begära av privata utförare att de ska krigsplacera personal. Välkommen till del 3 och överenskommelsen. Det finns en överenskommelse mellan Sveriges kommuner och regioner och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap om arbetet med civilförsvar. De 6 områdena som ska prioriteras enligt överenskommelsen är kompetenshöjning, säkerhetsskydd, krigsorganisation och bemanning, ledningsansvar, geografiskt områdesansvar och rapportering. Vi kommer börja med kompetenshöjning och ledningsansvar. Ja, och det är, man gör ju lätt det till att det bara handlar om att de som bestämmer längst upp i toppen, och det kommer väl du prata lite grann om sen, Samuel, ska veta vad de sysslar med. Men det handlar ju också om att hela organisationen behöver ha en grundkompetens inte minst ditt specialområde här med kontinuitetshantering. Alltså hur får vi grejerna att fortsätta fungera även när det är jobbigt eller vi får en störning. Så där vill man ju då gärna att man jobbar i hela kommunen med att kompetenshöja sina olika förvaltningar som är specialister på olika områden och involvera dem i det. Så det är ju en sån här område som vi då också får pengar för att stötta med den kompetenshöjningen. Men framförallt så handlar det om att man ska ta sitt eget ansvar och bygga upp en högre kompetens på området i sin kommun då. Men sen är det ju ledningsansvaret. Alltså det är mycket svårare i en stor störning att leda sin kommun än vad det är i vanliga fall. Du har inte den här cykeln med fullmäktigemöten och utskottsmöten och styrelsemöten som man kan liksom rulla i vanlig takt med 3 månaders eller intervall för vissa processer och så vidare. Utan man måste snabbt kunna leda och man måste kunna reagera och agera. Och det är ju den kompetensen man då är ute efter, att man ska verkligen tänka igenom och strukturera upp i sin organisation. Där är ju en liten omställning också. Det är kommunstyrelsen ansvar för arbete med det civila försvaret när det väl har hänt någonting. Hur tänker man runt det att helt plötsligt? Det innebär ju att kommunens interna mandat påverkas ju. Det är viktigt att känna till. Det finns ju också tydligt reglerat i lag detta. Men jag tänker att i sammanhanget är det nog viktigt att nämna att det är ganska lätt i de här sammanhangen att fokusera på vad är det för uppgifter som kan tillkomma hela tiden och jaga upp sig över det. Men som du var inne på, att på något sätt är ju det grundläggande arbetet handlar om att se till att den verksamhet som man bedriver idag på kommunal nivå, den måste ju fortgå. Mm. Och på något sätt måste man veta vilken verksamhet som är viktigast så att den kan fortgå in i det längsta, även under höjd beredskap och i värsta fall krig. Mm. Så att man ska kanske säga att det är den verksamheten som bedrivs idag och som är av sån karaktär att den ska bedrivas även i krig. Det är den som är det centrala. Och sen därutöver kan det naturligtvis tillkomma uppgifter. Mm. Inte minst med försörjning. Kanske ransonering blir aktuellt till exempel. Så man måste förbereda sig på saker som man inte kan förbereda sig på också. Ja, och det är väl därför det viktiga på något sätt är att se till att all verksamhet som man bedriver idag, som är samhällsviktig, den ska kunna fortgå. Och det är ju så att många samhällstjänster idag, de bedrivs ju av privata aktörer. Så där måste man ju det ledet också se till att de är tillgängliga och fungerar. Inte minst, vi tänker oss till exempel skola, förskola, äldreomsorg, el och vatten, allt sånt här som är superviktigt. Men alla de här aktörerna som är i en kommun, de ska ju träffas innan också. Det finns något som kallas geografiskt områdesansvar, där man ska samverka med aktörer i kommunerna. Och tänker du runt det? Alltså, som Samuel berättade, liksom, privata aktörer ska med i arbetet också. Områdesansvaret innebär ju att man har en geografisk yta där man har någon slags övergripande ansvar. Och länsstyrelsen har ju ansvar för hela länet då, va? Men varje kommun har ju ett område som de är ansvariga för. Och det omfattar ju egentligen allting i den kommunen. Inom de områdena som är kommunalt ansvar också givetvis. Men då kan det vara privata utförare utav kommunala tjänster som också behöver omfattas. Men det finns ju också företag och organisationer och civilbefolkning och så vidare som behöver kanske skyddas eller som på något sätt kan bidra. Och då har man ju samordningsansvaret i den geografin att sköta det arbetet. 2 av de här 6 punkterna handlar om säkerhetsskydd och rapportering. Och där bakar jag ihop de 2, Amanda. Så får du svara på detta. För att jag tänker att för att kunna rapportera någonting, ibland kanske det är hemliga saker. Och då måste säkerhetsskyddet vara på plats.
Ja, men så är det definitivt. De har ju bäring på varandra. Sen är de ju självklart viktiga var och en i sig. Du måste ha rutiner och vara rigga för att kunna sköta sån här rapportering på ett korrekt sätt. Och säkerhetsskyddet är ju basplattan för att kunna bedriva verksamhet som kräver information, kunskap som kan ha bäring på Sveriges säkerhet. Så säkerhetsskyddet är verkligen basplattan. Mm. Och sedan att två organisationer ska mötas och till exempel utdela information som är i rapportering, där ställs det ju på sin spets. Där måste ju båda organisationerna både vara riggade, ha den kunskapen, allting från kompetens, organisatorisk förmåga och de fysiska förutsättningarna för att omhänderta den informationen. Det finns ju säkerhetsskydd som vi pratar om nu. Sen finns det kan man dela i två år, säkerhet, och det lägger många värdet att det är något fysiskt skydd, och sen skydd är också hur man ska klara sig. Men sen när vi sätter ihop det i den här kontexten, vad blir definitionen på säkerhetsskydd då? Ja, men säkerhetsskydd är ju en helt egen punkt som handlar om att man skyddar någonting som har bäring på rikets säkerhet. Sedan kan man ju jobba med andra saker som måste skyddas av andra anledningar. Mm. Men säkerhetsskydd är ett eget begrepp och är kopplat till egen lagstiftning, säkerhetsskyddslagstiftning och så vidare. Och det handlar egentligen bara om verksamhet som har bäring på Sveriges och rikets säkerhet. Ja, just det. Väldigt viktig verksamhet alltså. Ja, men absolut. Ja. Och det måste ju börja någonstans från, som vi pratar om, man har kunskap och förmåga om lagstiftningen. Man måste rigga de fysiska förutsättningarna. Mm. Men man måste också jobba väldigt mycket med säkerhetskulturen i organisationen. Det ska vara lätt att göra rätt. Man ska ha den... Alla ska kunna lita på att det finns rutiner, och man ska kunna ha förståelse för att saker kan vara lite jobbigare. Man pratar också om krigsorganisation och bemanningen till det. Och som du pratade innan om Samuel, att vården ska ju fortsätta och skolan ska fortsätta och kommunstyrelsen ska finnas på plats. Och det här ska organiseras på något sätt. Amanda, du jobbar ju med krigsorganisation på länsstyrelsen. Vad kan man berätta om det? Inte om länsstyrelsens krigsorganisation, utan hur man kan tänka när man ska ta fram en organisation. Vem ska vara med? Men alla ska ju vara med. Alla ska vara med. Det är ju ledorden, alla ska med. Men jag tycker att man kan tänka det som två ben. Verkligen trycka på det Samuel pratade om innan, om den ordinarie organisationen. Att inventera vad man bedriver för verksamhet och vad det är som måste fortsätta. Och planera för att den ska kunna fungera i störda förhållanden. Det kan ju vara att den ska fortsätta, men den kanske ska fortsätta i en helt annan form. Mm. För annars så går den inte att bedriva så som den gör i vardagen. Om den inte har el eller om man inte kan sprida ut den geografiskt på samma sätt. Man måste planera för att bedriva den och bestämma i vilken form den kan komma att bedrivas. Och sedan så måste man självklart resurssätta det. Det kan ju vara allting från fysiska elaggregat, men också självklart bemanning. Att krigsplacera den personal man behöver för att upprätthålla den ordinarie organisationen. Och sedan, det du inte tyckte vi skulle pressa så mycket på, men det är det tillkommande. Där måste man analysera vad är det de tillkommande uppgifterna. Mm. Vad är det vi kan tänkas komma att behöva? Vad vet vi enligt lagstiftning att vi kommer att behöva lösa? Mm. Och sedan så får man resurssätta det. Det kan ju vara att man behöver andra analoga eller digitala system för att rigga det och ha återigen bemanning med krigsplacering av personal. För då säkerställer man att man har den personalen. Men krigsplacering, är det för att man är rädd att folk sticker därifrån, så man vill tvinga dem kvar i sitt jobb? Eller är det anställningsavtalet? Vad händer där? Alltså jag kan ta den. Ja, du har pratat så mycket, du behöver vila din rest. Men det finns ju två sätt, vad ska man säga, genom vilka tjänsteplikt inträder i skarpt läge. Och det ena är då krigsplacering och det andra är allmän tjänsteplikt. Och om man ska ha någon slags krigsanalogi här, så kan man väl säga att krigsplacering är
Det är lite som ett snipergevär. Det är liksom ett precisionsinstrument. Då är man krigsplacerad, så är man redan paxad för tjänstgöring i ett visst syfte om man har en inställelseplats. Och myndigheter kan krigsplacera sin egen personal. De kan också begära av privata utförare att de ska krigsplacera personal som är viktig. Just kanske framförallt personal med vissa nyckelfunktioner som man vill säkerställa finns på plats. Och man kan krigsplacera både visstidsanställd och tillsvidareanställd personal. Det kan vara viktigt att tänka på också. Mm. Men man gör en prövning mot Plikt- och prövningsverket, tror jag det heter. För att kolla om man är disponibel. Och sen görs en registrering om man inte är det. Och så får man ett beslut om detta. Så vet man vad som gäller i skarpt läge. Och i kontrast till det så har vi då den allmänna tjänsteplikten. Som är lite mer som kanske tagelivar, en klusterbomb eller något annat vidrigt. Och den... Det kan aktualiseras för hela riket eller för delar av riket, och det aktualiseras för den verksamheten som bedöms vara viktig för totalförsvaret. Så att här är det nog troligt, tror jag, att kommunal verksamhet i stort kan omfattas, vet att det kan omfattas av allmän tjänsteplikt. Mm. Krigsplacering är ju ett planeringsverktyg för att det som samhället behöver ska kunna fortgå. Att man får gå till sitt vanliga arbete och göra det man kan. Och där man kan göra, där man vet hur man gör nytta. Mm. Tack för att du har tittat. Detta var del 3. Nästa avsnitt är del 4 och handlar om kris.